Vem är det som kommer, Nalif? Att jag har varit på ett arbete. Du vet, jag behöver ta. Ja, god morgon och välkomna till dagens härliga video igen. Där vi har begivenheter som är utöver det vanliga. Naturligtvis. Vi ska köra med Linda ner till Varberg och samtidigt så ska ni få se här vad jag ska göra. Vi har lite pant här som vi behöver göra så med. Så. Det kan vi göra samtidigt då. Om den här fungerar. Ja, jag ska ju panta samtidigt. Jag har ju förberett här redan. Den är förberedd. Beredd före. Sängde? Ja, det gjorde jag. Så det är så varmt. Varför har du så mycket kläder på dig då? Jag har jobbat. Kommer du direkt ifrån jobbet? Ja. Från Särhus? Nej, från skolan. Men hallå! Nej. Det är varför du ställde din feta låda där. Var ska jag ha min låda? På golvet. Så, tack. Ja, tack, tack. Hemskt snällt. Tappar jag byxorna med. Det kan inte vara bra att tappa byxorna offentligt eller? Men skoja. Skojar aldrig. Vi är framme. Ja, tack för det. Destination Varberg. Ja, tack. Jag ringer då. Jag ringer senast. När är det senast? Helst 12. Ja, men jag ringer 12 då och kollar läget. Ja, men alltså det tar ju en stund att köra ner. Jag är inte hemma sen helt halvt. Ja, men så hämtar du mig senast 1. Det är lite sent. Men jag hör av dig sen. Ja, jag hör av dig. Ja, gör det. Hej, Sveits. Jag har inte glömt Martin. Nej, det är ingenting kvar. Ja, tack för bussen. Ja, hej. Ja, hej. Ja. Jaha, då... Jag funderar faktiskt på att passa på att ta en pizza, men jag är ensam. Det blir billigare så. Det är alltid billigare att vara själv när man ska äta pizza och sånt. Nu ska jag bara ta mig ut härifrån också. Varberg är en sån stad, det är ju en... Alltså extrem sommarstad och det vet ni säkert redan. Så trafiken här nu under högsäsong, så att säga under semestertiden, är ju extrem. Ja, det är bäst att ta med bilen kanske. Så. Oj. Ja. Pizza. Kolla här. Det är liksom fullt. Och så tappar jag byxorna. Det är komiskt att det ligger ett gym precis bredvid en pizzeria. Eller en hamburgare. Jävla bra. Nej, men vi nöjer oss på det. Det är gott det här, så det är salamipizza. Jag har en jobbkollega som verkligen tycker om den här pizzan.
Jag har inte ätit den på länge, så jag tänkte att jag testar. För förra gången så tog jag precis som han gör. Extra pepperoni. Nej. Jag tror att lite mer än halva pizzan blir illamående. Det är för flötigt tillräckligt. Det blir väldigt flötigt, men det kan man räkna ut. Pepperoni är ju väldigt flötigt. Ost är väldigt flötigt, så... Who am I kidding? Men nu ska jag åka och panta i alla fall, så vi får det gjort. Och sen ska vi svänga förbi Vincents husbilar och kolla lite kanske. Vad man känner för det. Det gör jag antagligen. För att få lite inspiration. Och inte äta pizza, så man kan spara sina pengar och köpa sig en husbil istället. Fast som jag sagt innan, jag vill bygga om den här, men är lite liten. Men i en nödsituation hade det dögit. Lampan blinkar oroväckande här alltså. Nu håller jag två över full sensor. Måste man ha tag på någon som jobbar här? Om vi kan hitta någon. Så här i semestertiden. Ja, vi får väl gå runt och kolla lite. Ja. Nu går den igång. Det är lite lugnt här. Det är 705 kronor blir det totalt. Det är så dåligt. Och sen så hittade jag, de har ju sådana här man bara får plocka gratis här. Så hittade jag sådana här Star Wars pussel. Så vad jag gör med det är att jag tar hem det, kollar så alla bitarna i, lägger ut det på Tradera. Kan man göra. Om man får 50 spänn för, eller 10 spänn eller 20 spänn, så är det ren vinst. Men nu ska jag föra över de pengarna till mitt konto. Det som är bra med panta här, du kan, om du har deras app, så kan de swisha dem in pengarna till dig, så du får pengarna så. Och så sväljer den ganska mycket burkar som ni såg, men ibland fastnar det ganska mycket också. Så. Sen ska vi kolla in lite husbilar, tänkte jag. Lite snabbt tippat. Ja, det kostar ju ingenting att drömma så här. Ska se vad vi kan hitta. Jag går in här borta då. Här är ju en sån här plåtis. Ganska trångt där inne. Men det är gott om utrymme där. Kan man ju sitta här också. Ja, jag får nog plats att duscha i värsta fall här. Sitta på toa däremot. Mm, nej, kanske inte så mycket. Det är så coolt alltså. Ska man sitta här? Man sitta här. Och glo. Det är fyra bältade platser redan.
700 000. 5 000 i månaden. Avbetalningsplan. ...240 månader. Shit. 20% kontant, så 120 000 cash. Det är lite trångt här, men det är nog gott. Härligt. Vi tar en bild för frugan. Okej, nu ska vi ta en titt i en som är långt över min prisklass. Kolla här. Kolla här. Ja, där kan vi ligga bekvämt. Åh, vad mysigt. Den duschen får jag ju plats i alla fall. Åh, det är separat toalett den här. Kan vara gött. Det är ju fint som helst alltså. Men vill ni veta vad den kostar? Nästan 2 miljoner. Det är långt över min prisklass alltså, men jag vet inte ens om jag hade haft 2 miljoner om jag hade köpt den här för 2 miljoner. Då får man ju bara bo i den så att säga. Man kan ju inte ha någon lägenhet eller hus. Så. Men det är klart, säljer man huset så har man ju råd med det. Lite smal dörr, men det går väl. Ja. Ja, då tar vi och tittar den här som är lite mer i min prisklass. Det är ju samma här, långbäddar. Det är nästan samma som den för 2 miljoner faktiskt. Med separat dusch. Och allting. Jaha, det var en sån där. Då ska den vara så. Så ska den vara. Det var magnetiskt. Så är det toaletten här. Jajamensan. Lite trångt för person som mig, men det funkar. Gott och skåputrymme här för grejer i alla fall. Åh, så ett härligt soltak det var i denna. Och vad tror ni den kostar? 779 900. Härligt är det. Här är ju något helt annat. Det är utomhuskök på den här. Det här är ingen husbil direkt. En sån du får sova för i taket som vi har tittat på den här friluftsoutlet. Så du kan sova här inne med. Ganska mysigt där. Frågan är hur du gör när du ska sitta här och inte ska sova här. Undrar vad en sån kostar. Ja, 2 000 i månaden. 350 000. Ingenting för mig. Det var en till här lite. Det är likadant faktiskt. Samma grej. Ja. Nej, då går vi ut och kollar istället. Se vad som finns här ute. Här är lite. Här är några lyckliga människor som har köpt den. Om de är lyckliga, det vet jag inte, men är de här sålda eller?
kanske sålda så de inte öppna. Kortisar 6 meter. Dubbelbädd. 569 000. De är väldigt dyra faktiskt. Väldigt dyra är de. Här är det toalett och dusch. Och så en sån här bädd. Är det den där då? Det är en sån här kortare variant. 6 meter. Men fortfarande 4 personer. Ah, där slog jag huvudet. Det var inte meningen man skulle göra det. Ja. Nu har vi kollat på några plåtisar. Nu har vi kollat på något som är lite större. Oj. Oj. Ja, här var verkligen stort. Och här är sån antagligen säng du kan fälla ner. Så här kan du ju sova 4. Det luktar lite konstigt den här tycker jag. Ja, här var ju bra sängar också för oss lite fetare. Och lite utrymme. Fönster där. Man får nog ligga med huvudet där och tror jag, för att annars så vaknar jag upp och så bom. Här var det en stor och rejäl dusch. Eller ja, stor och stor. Större än de andra. Och så har du toaletten där. Jag kan gå in där och sätta mig, men jag kan inte stänga dörren. Man kan ju faktiskt ta den här så. Det är de meningen jag ska kunna göra så, här, så att du stänger. Och lite privat i. Privat. Så AC. Det är ju gott. Ja, då kan jag triva sig. Aj. Får ju sälja huset för att ha råd med dem. Men det är Fiat. Nej, oho. Jag säger så. Om man någonsin, någon gång i livet får råd med en sån här så... Att, om man säger så, när jag väl har en så kanske jag inte vill ha en. Så att det hade varit kul att få... Liksom hyra en och testa först för att se, det kanske jag kan lägga. Jag tror att jag lever på någon slags dröm på dem man ser. Övriga ser, man ser på YouTube typ. De i USA som åker runt med sina husbilar och bor i dem permanent. Oj, den här kostar 2,2 miljoner nästan. Oh shit. Oh, svettigt. Det konstiga är att jag bara sett en husbil som har tv än så länge. Jag trodde alla hade det inbyggt. Men det här är det samma som den där du kan hissa ner och sova. Så här kan ju 4 personer sova bekvämt, men 2,2 miljoner. Mm. Eller så kan du betala 15 734 kronor i månaden i 700 år. Jej. Om du betalar 20% kontant och kör det på 240 månader, alltså 10 år, så blir det 13 562 kronor i månaden. Betalar du 30% kontant så blir det 11 666 kronor i månaden i 240 månader, det är 10 år va? Nej, det är 20 år. Det är 20 år. Så jag har betalt av den när jag är 72 då alltså. Ja.
Men det är ju grejen det att man ska... Grejen är att det här är en Merca. Känns något betryggande. Men jag tänkte vi skulle titta på en annan modell också. Argus kanske. Den kan vi kika. Det här är ju... Här är en bra liggdel där över. Den här kostar 850 000. Häftigt alltså, för den är ju... Här kan ju få plats 3 barn om man vill så. Men kolla här. Jag förstår lite priset. Det är gott om utrymme i alla fall för en stor person som mig. Separat toalett och den var ganska... Ja, stor, om man kan säga det. Duschen med. Sen är det lite trappsteg upp för att komma i sängen. Och det här blir ju lite jobbigt. Man ska ligga på det hållet. Då tyckte jag den andra var bättre där sängen var så istället. Men de har gjort så här för att det ska bli mer utrymme. På något sätt. Det här verkar ju jättestor om man säger så. Och du kan ju säkert göra om, det där kan du göra om till en säng, dubbelsäng nästan. Det var ändå en soffa där, men det är som jag säger, jag ser, tvn är borta, du kanske ska sitta där. Ja, det var ju spännande. Ja, jag har väl drömt färdigt nu och får åka hem till verkligheten igen. Men det är i alla fall härligt vädret idag, vädret. Men jag tror så här, om inte jag hade haft familj och varit gift så hade jag nog kanske haft, jag hade inte velat binda mig vid någonting. Men jag säger, jag hade kunnat jobba på sommaren bara och så tillbringa vintern på ett varmare ställe, men man behöver ju pengar till det. Jag tror inte det räcker att jobba sommaren faktiskt, utan man får nog... Jag tittar på den stora, det kostade 16,7 om året i skatt, så... Det är det som är problemet, att du använder den... Kanske den månaden i året och semester. Eller så använder du den någon gång emellan sådär och... Det blir ganska dyrt, kostsamt om man inte använder det mycket, om man inte är pensionär och ledig hela tiden. Så jag lär inte köra med så mycket på vintern med mig, utan det blir ju sommargrej det här. Så ur den synpunkten så blir det väldigt dyrt. Men om du var ensamstående, inte hade några lån eller skulder på hus och så vidare. Och bara gjorde, åkte runt med den. Ja, i Europa. Innan Europa försvinner. På grund av Ukraina och det som jag håller på där. Man vet ju aldrig. Så jag vill se mig om i världen innan den försvinner. Innan jag försvinner. Jag menar allvarligt. Hur länge, extra många extra... år och liv tror du man har med en sån övervikt som jag har haft i större delen av livet. Jag tror det förkortar livet ganska bra, men jag har en fast tro också att om du inte är här i Sverige med den här kylan och råa kalla luften och snö och regn och grejer under hösten och vintern, så tror jag att du lägger till ett par år på ditt liv utan problem. Så att ja.
Nej, just nu är det faktiskt inte läge. Så jag säger hej då, husbilar. Vi syns när jag har pengar. Kanske när jag är en sån där askänd youtuber som har 2 miljoner prenumeranter eller någonting. Kanske då. Men jag har lite annat att göra idag. Och jag tycker den här videon är lång som den är idag. Så vi syns i nästa video. Ha det så bra. Varje sekund är en chans att ändra allt. Och köpa sig en husbil. Så tjingeling badring. Hej då!